Right. Det blev ett specialavsnitt idag. Vi ska ut och springa, för vi har för mycket energi. Vi ska springa först till Åre, som är 5 kilometer bort. Och sen tänkte vi springa upp så långt vi kan. Och sen ska vi åka tillbaka med en kompis som vill träffa oss. Oj. Idag var det... Uff, jag känner faktiskt av sist vi joggar. Jag tycker det känns bra än så länge. Vi har kommit till typ 500 meter sen sist. Ja, men vi ska alltid äta precis innan vi drar. Så jag får ju håll varje gång. Joggning med Oskar är inte det roligaste. Vi vet ni vem det är då? Det är Frida. Ja, vi fortsätter. Ja, men nu kör vi. Oj, nu kommer det en bil också. Det är bra fart. Jag får inte springa framför dig, då förlorar du. Nytt spel, han får... Om jag kommer kapp Oskar, då måste han sluta springa! Jävlar, det är så svinfarligt, det är så hårt! Ja, shit. Jag måste lägga den i en annan ficka. Vad fort... Nej, det ringer igen! Vad fort man blir trött av att bara springa fort. Nu kan det... Ja, det är Kalle! Tjena Kalle! Det är Kalle, han som precis ringde, som har gjort så att vi behöver träna så här mycket. För han har bjudit in oss till en tävling där vi ska bli ett lag. Där de andra i laget är helt extrema. Tävlingen är... Det är Hammarbybacken, det heter Everest Challenge. Man ska springa upp och ner för Hammarbybacken och så massa hinder på vägen. Så det är därför vi ska jogga upp för berget idag. Ja. Ja, du får hälsa tillbaka. Men det tog väldigt lång tid. Ja. Det är ju gott halva vägen nu. Jag vet, vi. Det är så jävla kallt. Det är tur att det är såna airholes. Hör, nu börjar stigningen. Och det känns mycket jobbigt att jogga upp en platt. Ja, alltså. Det här är inte slutat backe. Jag dör. Oh, fucking hell. Det bränner i benen. Det var ingen lätt backe. Man måste springa så försiktigt, för annars tappar man greppet. Jag tror du kommer vinna. Tror du? Ja, jag fortsätter. Det är en spännande match, indeed. Nu springer han iväg. Det som är spännande är att se liksom hur mycket Erik kommer behöva vila om jag hinner i kapp på den tiden. Erik är typ 50 meter längre fram. Men han orkar inte att jogga längre. Så han går. Så ser vi om jag hinner i kapp på den här tiden. Nu är vi jämsides. Satan, vad det tungt det var. Okej. Tja då. Hej då. Kolla liksom. Det är så hårt, så det går inte att gå snabbare. Nu försvinner han. Han är ju så jädra tävlingsinriktad den där. Så som jag går i kapp, så kommer inte han ge sig ändå. Får se om han kräks lite där uppe. Jajamän! Jag maxade! Åh, fy tusan, vad tungt det var! Kanske lönar sig ändå att spara på krafterna. Jag tror att gå tar mer på benen. Inte så mycket på konditionen. Och att springa tar lika mycket på benen. Och otroligt mycket på konditionen. Så träningsmässigt så är det bättre att springa. Men tidsmässigt bättre att gå. Det är så tungt. Men jag hinner inte vila på Oskar. Går ju samma tempo hela tiden. Så när jag kommer till kapall lägger mig ner och vilar. Så hinner jag inte återhämta mig. Och så måste jag fortsätta igen. Ah! Ja, för det här är det snabbaste jag kan. Okay. Vänta! Jag tror att mitt tempo är skönare. Ah, jag orkar inte prata längre. Det är så jävla jobbigt. Men nu har jag, tror jag, 150 meters försprång från Erik. Jag tror fan att jag kan ta hem där. Ah. Jävlar vad det bränner. Ja, det bränner. Det bränner så mycket ben. Och min röv. Ah!
Kom igen. Sista biten. Oj jävlar. Åh herregud. Det var fett jobbigt. Det var långt. Och det bränner i min stjärt. Okej, nu har det tagit så lång tid. Jag tror han har ramlat ihop på vägen. Så vi får väl... Börjar glida ner på berget! Var är han då? Var är du? Ska jag komma ner? Okej, han har ramlat ihop här borta. Jävlar vad fort det går! Oh shit! Hallå Erik, vad hände? Min taktik sög. Såg du vad fort det gick att åka på stjärten? Ja. Det gick så jävla fort. Det såg inte ut som du kunde stanna. Nej, men det går om man ställer sig på fötterna. Mm. Okej, vi går lite hitåt. Okej Erik, är du redo för din livsruschelkana eller? 3, 2, 1. Nej, du tappade hatten! Nej! Oj, oj, oj. Du har hatten! Satan vad fort det gick! Hallå där! Det är så kallt! Är du redo Erik? Jag är redo! Full speed! Run! Här kommer han! Åh jävlar! Det är helt sjukt! Nej! Jag ska rädda! Åh jävlar vad fort det gick! Vad kallt det! Mitt face! Det är så kallt! Nu drar vi ut till Jens! Okej! Jens, han bor i det huset precis bredvid VM8. Ja, så okay. Han ska köra hemåt. Han måste jogga hem. Åh gud vad kallt. Nej, usch vad kallt att jogga hem. Vi måste över staketet, Erik. Över staketet. Över staketet. Under staketet. Kom igen då, under. Ja, då bara glider man ner hem till Jens så här enkelt. Lite kallt på då. Vi kan slå. Vem vinner då? Vi kör ner samtidigt då. Målet är mellan de två flaggorna där nere. 3, 2, 1, kör! Fan vad det smattrade på stjärten. Okej, här i huset bor i alla fall Jens. Nu hoppas vi att han vill hänga lite ikväll. Ja, nu måste vi ringa Jens för vi har inte koden hem till han. Oskarsborg blir död. Den är stendöd. Vi får värma den. Och den är så kall som det. Kall, det satt ju någon i fönstret. Vi ska se om han kan öppna. Åh, han kunde öppna. Nej. Grymt kul att ni tittade. Vi hade asroligt i alla fall. Ja. Så vi rekommenderar att dra upp för berget och åka ner sen. Ja, det var hur kul som helst. Testa med plastpåse, då kommer det gå ännu snabbare. Ja, men det blir svaret. Och jag rekommenderar att ha en sån buff. Typ en airhole eller... Ja, ta en airhole. Airhole, plastpåse och... Oj, och hjälm skulle jag säga. Ja, hjälm. Hjälm och något att bromsa med. Om ni har ett par bra skor typ. Så grymt kul att ni tittade. Glöm inte att gilla och prenumerera. Och kommentera om ni tyckte det här var roligt. Vi ses i nästa vlogg. Tja då.